Det här kommer bli ett äventyr. Det här blir roligt. Du badar i öl, kingen. Oh, fy fan, det är någon som har spritat på väggen. Fy fan. Det är något jag lärt mig. Från allt dåligt, alla hemska upplevelser, kommer alltid en för jävla bra historia. Så det kommer vi kunna ta med oss. En bra story. Hej, berättar. Jag gillar ju fan inte ens hela. Ja, men gott folk, välkomna till Billig versus Billig Resa. Vi har tidigare gjort väldigt mycket dyr versus billig resa, men jag kände att det är dags att spice upp det lite. Så därför kör vi Billig versus Billig Resa. Två lag ska till två olika länder och de har en budget på 1 000 kronor var under en helg. Regler och villkor? Nej, inte supermycket. Man måste hålla sig till sin budget. Sen kommer det komma lite utmaningar och andra roliga grejer som händer på vägen. Ena laget kommer flyga till Skottland och andra laget kommer flyga till Tjeckien. Och hur lagen väljer att spendera sina pengar? Ja, det är upp till själva. Som med det sagt, glöm inte att prenumerera på kanalen om ni är nya. Glöm inte att ge det här tumme upp om ni vill se mer av det och kommentera vilka länder vi ska göra det här i nästa gång. Nu kör vi! All right, my people. Då är vi framme. In Prag. Här är vi. Vi har 1 000 kronor i budget över hela helgen. Det är fredag kväll, vi har precis landat. Ja, vad känner vi? Det är kallt. Det var 24 grader och sol i Stockholm när vi åkte därifrån. Och här är 12 grader och regn. Men vi ska inte vara negativa för det. Jag tycker så här, vi ska ju ta oss till hotellet nu. Det är vårt första. Exakt. Och grejen är så här. Vi vet ju inte riktigt vart vi bor. Ingen av oss har sett några bilder på det. Vi har ingen adress, ingenting. Vi kommer få ett pling på luren när som helst nu. Av the production liksom, aka Theo, min bror, som har sett upp det här. Då får vi en adress och det är dit vi ska åka. Och vi ska ta oss dit så billigt som möjligt, om det jag fattar det rätt liksom. Ja, så det blir inte den här Uber Airporten. Den här ser riktigt nice ut att bara sätta sig. En Volvo dessutom. Ja. Men nej, vi får se. Och så här, 1 000 kronor i vår budget. Och då är det inte inräknat med flyg eller hotell. Men sen tror jag att hotellet inte kommer vara så jävla King Kong. Nej, det lär väl inte kosta många kronor. Nej. Nu går vi på mot Edinburgh. Vi är framme i Edinburgh. Vi är i Edinburgh. Bra flyg faktiskt. Det var det. Vi mådde bra. Så här ligger till. Vi ska leva på 1 000 kronor här i Edinburgh för 2 personer. Exakt. Se lite hur långt vi kommer till. Jag tror att vi kommer ha det väldigt svårt. Då punden ligger på typ 14 kronor. Den är sjukt jobbig och jag hoppas att vi kommer klara det här, men vi får se. Det ska bli intressant. Jag fick Adrian precis ett sms. Du fick ett sms? Ja, okej. Vad står det? Innan jag klev av flyg. Hej Adrian och Kasper. Välkomna till Edinburgh. Här är adressen till ert hotell. Ta er dit på billigaste sätt. Checka in på hotellet, undersök det och ha det trevligt. Jag har faktiskt ingen aning vart vi ska bo. Det vet jag heller. Du vet ingenting. Jag vet inte hur vi tar oss härifrån. Nej, alltså det jobbiga just nu är att vi har aldrig varit här och det är lite oklart på den här flygplatsen tycker jag. Vi måste hitta, jag tror vi får buss. Kan du kika vad en Uber kostar? Absolut. Ja, det sker inte. Det är 433 kronor. 433? Det är halva vår budget på Uber. Det är Uber. Halva pengarna där alltså. Okej, men alltså jag har sökt upp adressen med Uber, alltså med taxi, så tar det 20 minuter. Att gå tar det 9 timmar, nej. Vadå? Vad säger du nu? Det finns bara en buss som går. Vadå, en sista tid? Eller ja. Alltså bussen går om 30 minuter. Och nästa buss går lördag 07.20. Så det är en buss kvar, så vi måste ta bussen. Ja. Alltså för att den kommer ju vara billigare än, än själva taxi. Vi får fråga nu. Ja, hur fan betalar vi och allt för det här. Men i alla fall, det är Edinburgh. Fan vad kul. Får kika lite på kartan här och det ser ut som vi ska vandra en bit. Och jag tror vi måste röra på påkarna. För det är en buss som går och vi måste ta den. Men kul ska vi ha. Vi ska ha kul som fan. Let's och vi ska absolut ha roligare än Samuel och Linus. Ha, gud ja, det är en jävla garanti. Hello, can I ask you a question? Yeah. So I'm trying to get to my hotel. It's here. And how do I get to this bus? Stand D. We need very, very cheap. I can't help you. Very, very cheap. I can't help you. We have a low budget now. I can't help you. Okay, yeah. Man. Thank you so much. Right, not a problem. Thank you. Har de inte någon SL-app här eller något? Ja, men vi har varsin ryggsäck med oss. Och nu kom det faktiskt ett blinkingen.
Hej, här är adress till ert hotell. Ta er dit på billigaste sätt. Hotell Grand, Pod Lipami 265, Revenice. Vi ska gå 3 minuter, så det är... Hur lång tid tar du att ta oss dit då? 1,5 timme. Nej. Med buss. Nej. Med buss. Nej. Man kan ta tåg, men det är dyrare. Ja, vi får ta en buss. Oh my, vi ska åka och byta i Prag och allt möjligt. Då är vi inte i Prag, eller vadå? Nej, vi är ganska långt ifrån Prag tydligen. Ja. Den här bussen går 21.30, så det är om 10 minuter. Vart någonstans? Terminal 1. Det här är terminal 2. Terminal 2 där. Ja, excuse me, where is terminal 1? Terminal 1 is that way. That way? Yeah. Thank you. Thank you, sir. Okej. Okay. Ja, då får vi fan lägga på ett koll. Han pekade långt som det är det. Fan. Alltså, jag kollade upp och jag såg att de har en egen valuta här. CKZ eller vad det nu är. Ja. Tjeckisk valuta. Vi är i Tjeckien, för er som inte hänger med. Prag, jag har aldrig varit här tidigare. Nej. Men... Men det här blir kul. Jag har hört att det är liksom, det är fint. Det är billig bira, så att jag tror fan vi kan klara oss rätt bra här. Billig bärs. Nu håller vi på med påsarna här. Det är nästan mördad det här. Det här kommer bli ett äventyr. Men det här blir roligt. Billig versus billig resa. Undrar hur det går för de andra karaktärerna då? In the Scotland. Exakt. Det är paddan och gäddan liksom. Alltså, nu är vi vid en bussterminal här. Och det står terminal 1 här. Men det är inga bussar någonstans, och det är nog stort här. Är det vår buss? Det är vår buss. Nlavani Ladrasi. Det är vår buss. Okej, vänta. Nej, vi måste köpa en biljett. Helvete. Åh, yes, vi måste snabbt. Snabbt, jag har en biljett. Nej, inte på polska. Där, buy ticket. 2. Vad är den här? 30 min. Ja. 2, typ på plus. Fan, det är billigt. Det är jävligt billigt. Det är typ, det är 30 spänn. Approved. Yes. Eller vi kanske måste ta en timme typ. Jag kan nog inte ta 30 min. Jo, vi måste ta det. Vi har en budget att följa. Vi får vara fula. No. What do we do with this? No. Ticket in centrum. Jaha, det här är för sen. Okej. I can pay here. Two tickets. Two. Thank you. Get it. One more. Thank you. Fuck. Okej, helvete. Det här är inte bra alltså. Det börjar med att vi blir lurade. Ja, vi blev skrammade. Den här biljetten kunde man tydligen inte ens använda på bussen. Så vi har ju köpt den helt i onödan. Vi köpte en tågbiljett som gäller i 30 minuter tydligen. Mm. Och den här bussbiljetten nu, den kostade 200 tjeckoslovakiska kronor. Så det är typ en hundring. Jag måste bara kolla upp så att inte jag ska gå runt och säga fel nu. Okej, det är 94 kronor till och med. Ja, men det tråkiga är att den här tågbiljetten som vi köpte nu, den kommer jag gått ut. Det tar ju lite mer än 30 minuter till centrum. Gör det verkligen? Ja, jag tror det. Det här blir bra. Jag tror fan vi grejar nog det här utan Uber. Det gör vi. Ja. Det är bara beta som åker Uber. Ja, fan, vi ska... Det här klotterbussarna, alltså. Det här är nice. Då vet man att det är... Ja. King shit. Ja, då är vi framme i... mitten av Prag då, centralstationen. Så nu ska vi egentligen bara hitta vårt tåget där. Hur gott det luktar. Alltså på riktigt. Ja. Luktar det någon jävla sockervadd typ? Ja, det är typ brända mandlar. Det här ser ut som en centralstation va? Vi kollar typ vart folket rör sig och så får vi väl... Jag höll på att nysa, men den försvann. What the fuck? Fan glor han på? Fan, jag har 6%. Vi måste jobba smart här nu. Mm. Okej, så vi tar en screenshot där. Nu har vi hela, så skickar jag det. Ja, bra, skicka på mig. Ja. Han är kingen. Jag tror det här kommer gå bra. Alltså, det jag känns med. Bra. Jag med. Det känns bra. Vi måste bara hitta centralstationen. Sen är vi fan hemma. Jävlar, vad piss det luktar. Åh, fy fan! Det luktar... Alltså, det luktar som gamla slussen här. Ja, det stinker fan piss. Åh, fy fan vad det luktar! Okej, vi har fan kommit rätt alltså. Jävlar, vad stort det var här. Det är 100% här vårt tåg ska komma. För vi gick bort dit där och kollade skylten här. Nu är den stora frågan här. Vart fan köper man en biljett? Köper man den på tåget? Eller är det inte typ i Stockholm typ? Då kan man typ få en bot ifall man inte har en biljett när man har klivit på. Men det finns ingen automat här eller någonting, vad jag kan säga.
Ska vi bara gambla på att vi kliver på och vi antar att någon kommer fram med en kortläsare? Ja, jag tänker att vi kommer typ få planka och bara hoppas. Vad är det här för någonting? Ah. Ja, men det här, jag förstår exakt vad de menar. Just det. Men jag tänker den där kanske. Ja. Annars har vi ändå Dopra, Vasse, Seske, Draja. Jag frågade en tant här nu, hon sa att det är det här tåget. Jag tycker vi går upp en våning. Man kan gå upp för en trapp. Det ser som i Spider-Man, för fan. Alltså det här ser helt jävla sinnessjukt ut. Åh, fan. Luktar. Det luktar fan el. Ja, det luktar ström. Jag frågade rosa tanten precis. En gammal dam här. Och jag bara, is this the train? Och bara, yes. Nu ska till en rätt tåg, men jag kan inte garantera det. Nej, nej, så. Ja. Ja, men fan vad trevligt. De har till och med klottrat på bordet här. Vad är det som SJ det här? Alltså, jag har inte betalat för en biljett. Jag vet inte om vi sitter på rätt tåg. Det luktar fan här. Det är klotter överallt. Klockan är 22.15 en fredagkväll i Prag. Allt kan hända nu. Vi har inte betalat för någon biljett än. Vi har suttit nu kanske en kvart eller? Ja, kvart 20 minuter typ. Och det här tåget ska vi sitta på i 50 minuter. Sen jag ser på kartan att det här tåget stannar typ utanför vårt hotell. Vilket det är jävligt skönt. Vi bor inte mitt i Prag om man säger så. Vi bor fan en bra bit utanför. Alltså bro, för ett område. Ja, det här ser ju fruktansvärt ut. Alltså. Alltså vågar vi ens gå ner? Alltså vänta, vi är mitt ute i Igelstads. Alltså det är som att vi har åkt rätt ut i en skog. En timme från Prag med tåg. En W för tågresan att gratis. Ja, det där är nice. Det där är nice, men det kanske är det. Alltså det kan ju vara så att det är nog gratis tåg. Eller? Ja, kanske. Det är jävligt schysst. Fast det står ju sådana jävla biljettluckor. Vi kanske bara hade jävligt tur. Men det var ju i så fall väldigt bra. Nu ska vi kolla upp kartan. Oh my god, det är det. Det är ett spökhus. Oh my god. Nej. Vad fan har Theo bokat? Oh my god, vad nu ska det se ut. Det ser skitvilligt ut. Vi måste vänta 20 minuter på bussen. Nej. Man känner ju sig urfattig för att det här är allting jag menar. En liten necessär med typ tandborste. Ja. Och en telefonladdare. That's it. Den resan ska ta oss typ en timme och 20 minuter till vårt hotell. Och det ligger inte mot stan ens. Alltså det ligger åt andra hållet. Ska vi åka andra hållet? Ja, så den här jävla produktionen. vakna för helvete, kom igen. lite bättre boende kan vi få. Jag har sett bilder. Kommer inte säga något till Adrian, men jag kan säga att det är inte ens en mor kan älska dig där. Jag vill inte veta. Nej. Jag vill se mina egna ögon och bilda min egen uppfattning. Det luktar gammalt. Ja. Ja, men jag köper det där. Lite gammalt. Gammalt, jag gillar det. Allt vi äger är den här väskan. Där i. Och det är tandborste. Jag har lite surprise också. Jag glömmer inte till det. Dig. Till mig? Ja. Okej. Okay. Och jag är så svettig, jag behöver ta en dusch. Men jag vet inte om man får med sig vägglöss efter med den där duschen liksom. Hello my friend. Kajers, bra. Kajers, bra. Kajers, bra. Ja, for two guys. 1960. 19,6. Det här var inte alls bra. Nej, det här var dyrt. Ja, det här var inte bra för oss. Kalkylatorn. 274 kronor. Bara tjena, hallå. Och nu sitter vi på bussen, men Adrian, alltså jag har ett problem. Jag har 3% på luren. Längst bak i bussen, det är där de coola kidsen sitter. Exakt. Kaspar, det är så jävla trevligt här så att vi är på att glömma att vi måste ju fan hoppa av bussen strax. Alltså det luktar piss på den här jävla bussjäveln kassan. Jag gick till busschauffören och frågade när fan vi ska av. Han sa next stop. Nej, är det redan? Jag bara, you're going to stay, we need to press something. Han bara,
Next stop, I stay, you go. Det är guppigt. Det är guppigt som fan. Men det luktar kiss. Alltså det luktar på riktigt kiss. Det luktar urin alltså. Thank you. Alltså jag tycker det luktar Skåne. Ja, det ser ut som Skåne, det luktar Skåne. Sjöpojbor. Här är fint. Så vänta, var är vi på väg till ett hotell nu? Ja, precis ja. Alltså han hyrt typ så här ett gammalt spökhus, Airbnb. Det luktar fan kossa. Vad är det som händer? Är vi vilse eller vad? Nej, luren dog. Ja men, ta min telefon. Vad säger kartan? Men, precis, för där är motorvägen. Bro, alltså hotellet ska vara på vägen. Här finns ingenting. Yep, see the big roundabout? You can see the sign away in the distance. Yeah. Yep, so there's a big roundabout. So you need to go right round the roundabout. Oh. And then it's over the other side of the motorway. Thank you so much. That's amazing. Thank you. Jag såg lite bilder i Kaspers telefon där. Som skrämde mig lite, ska jag ärligt säga. Ja, nu är vi positiva. Kör alltså. This round. Okay, so I just follow this road. First road, first right. Yeah, I've stayed there before. Thank you. Nice. Is it nice? No, the shell. It's not nice? The shell. So it's the cheapest one, but the shell. Han hade bytt där innan, exakt. Han sa ju det. Och du frågade ju vad han tyckte om det. Vad tyckte han? Well, it's a shithole. Han sa. It's very, very cheap, but it's a shithole. Mm. Oh my god. Vi hittar hotellet. Vi hittar det. Är det gula som sticker upp där? Metro Inns. Här är det. Går vi och checka in då? Ja, det ska bli intressant. Check out 10 a.m. Yeah. Breakfast. We're self-catering, we don't do breakfast. Oh, you don't do breakfast? No. Okay. We don't have a bar or restaurant here. Okay. We've got a self-catering kitchen where people come in and they bring their own food. Oh, okay. Let's see. Thank you. Amazing. Thank you. Det luktar mat. Alltså det luktar fan. Det luktar inte jättegott. Det här är det sjukaste jag varit på. Alltså det var typ, sa de, alltså det var typ pundare utanför. Ja. Alltså det var pundare. Okej, okay. Herregud. Här ska vi bo idag. Ja, eller hela helgen. Mm. I den. Vad säger du? Jag vet inte, det står några skatter åt oss nu. Ja, jo. Jag vet inte. Det verkar som att de ska bo med oss. Ja, vi står här och bara, oh shit. Och sen bara, de bara skattar och vi. Och de, nej, de går inte in dit. Nej. Shit, nu börjar det komma. Ja. Nu kommer en läskig farbror bakom oss nu. Vi går in. Nej, alltså. Nej. Vänta. Är det ingen? Nej, vi... Du måste ha fått någon nyckel. Har du... Fuck, jag har ingen. Vänta. Yeah. Thank you guys. We are checking in, but we... Did you speak with me? No. I called you? No, I don't think so. We've been on the flight and it's been so we had no connection. I have it at your telephone number that I tried to call. Samuel? If somebody takes some other room. Alltså, vi har så jävla tur. Det kommer dudes, vi trodde de skulle råna oss först. Men de bodde på hotellet och kom och öppnade dörren. För det är nyckel för att öppna dörren. Och sen så visar sig att de bor här. Och vi bara, vet ni om man kan checka in nu? De bara, nej, incheckningen stänger 22.00. Klockan är 22.56. Och sen släppte de in oss ändå. Och så står någon här i receptionen nu ändå. Och de har försökt ringt mig grejer. Nu kommer de med nycklarna. Thank you so much. It's more better when you call before. Yeah. You're flying that you will be late. De ska ställa sig och laga kyckling och potatis till oss nu. Ta vad snäll hon är. Ja, hon är fruktansvärt. Alltså hon slutade klockan 10. Klockan är 11 nu. Hon har väntat här på oss nu och så bor hon som ska laga mat till oss nu. Alltså det är helt sjukt. Ja, nu kör hon där nere.
Oh, alltså jag har inte sett det här rummet. Okej. Okay. Det luktar ändå fräscht. Det är det första jag brukar tänka, det är lukttestet. Det här var fan inte så dåligt. Alltså helt first impression, helt ärligt. Det här är inte så illa som jag trodde. Om jag ska vara helt ärlig. Nej. Ja, det här är mycket bättre. Det är en minibar. Det vi beställde, jag såg, det kostade 60 tjeckiska kronor. Totalt, ja. Det var 30 var det. Ja, nej, totalt. Mm. Nej, per grej. Jaha, okej. Okay. Okej, okay, men det blir 120 tjeckiska. Ja. Det är typ... 55 kronor. Ja, typ. Ja. För en varsin, jag vet inte ens vad vi kommer få. Nej, jag vet inte. Vi tog någon korv. Ja, vi pekar på någonting. Oh, men hon kommer ut. Alltså, det är room service. 50 kronor. Det här är grej. Det här är femstjärnigt. Alltså, sånt här får man inte ens hemma i Sverige. Nej. Men, ja, här. Åh, vilket jag... Åh, fy fan. Nej, King, det spakar. Ja, det här spakar. Vad var det? Det är badrummet. Men det var faktiskt jävligt nice. Åh jävlar! Det var ändå bra. Ja, det var fan bra. Jävlar! Här luktar det inte jätte King, men vem fan bryr sig? Du, jag ser en läskig grej direkt, eller läskig grej. Se vad det ligger här. Det är när man ser på kameran. Jo, men det är långt. Men lägg din hand, släpp ner på golvet. Uff. Vi är mitt ute, ingenstans. Jag ska lägga upp en bild här så ni ser på skärmen just nu vart vi befinner oss. Det är jävligt långt ifrån liksom, civilisation. Allt är stängt. Jag frågade om det fanns någon matbutik, någon bensinmack, någonting som är öppet som man kan dra och köpa någonting. Allt är helt stängt. Alltså kolla på den här brickan. Det är så helt sjukt ut. Vad är det för korv? Vad fan håller du korv? Kolla, det ligger en kylling inuti korvjäveln. Vad fan? Nej, det var inte det på den här. Va? Den här var annorlunda. Vad är det här? Känn på korven iskall. Ja, jag känner det. Iskall. Vill du ha chilikorven? Mm. Det vill inte. Brother, jag vet inte om jag vågar äta den där, men ska jag vara helt ärlig. Alltså den här korven. Var den god? Nej. Någonting för dig? Nej, det här var inte min smak. Alltså vad som helst ska ju hända med kistan i natt, kanske. Alltså, det är riktig spin the wheel om vad som kommer att ske, alltså. Välkommen till Prag. Mm. Skål för ändå säga. Skål. Hoppas ni har det jävligt trevligt i Edinburgh, Kasper, Unia och Adrian. Ja. Fick ett samtal förut. Okej, inte har det så bra. Alltså jag är typ rädd, du vet, jag är rädd att de ska se att det här är ändå bra. Det här är bra. Alltså jag har med tanke på att det är billigt liksom. Ja men kolla liksom rummet jag och Anton hade i Aten. Då han kom in och det var liksom sprängt med nutt över hela sängen. Alltså du vet, det här är bra. Det här är som en lägenhet. Det är en riktig jävla... Okej, jag stänger av nu. Sen blir det nuttjakt. Hej sanga folk och välkomna till nuttjakt. Vi har då klätt ut oss, eller satt på oss säkerhetskläder. För att nu ska vi jaga nutt och annat snusk i hotellrummet. Är det äckligt? Ja, då får vi sova med kläder på. Det är så simpelt det. Vi vill leta nutt. Då tycker jag att vi tar och släcker ner då. Ja, det är, vi börjar i badrummet. Ja, börjar i badrummet. Då släcker vi lamporna. Ja. Berätta lite, vad gör den här lampan? Det här är ju då en UV-lampa, eller den är så här ultraviolett ljus. Så den ser ju fläckar väldigt tydligt. Det blir liksom vita, gula fläckar om det är kroppsvätska. Alltså blod, saliv, kiss, bajs, nutt framförallt. Det är nuttet vi är ute efter. Precis, så jag tänker att vi börjar kika lite här på toaletten då. Och ska jag vara helt ärlig så att du ser. Här, jag ser lite nutt. Ja, det har vi lite nutt. Här är lite kiss antagligen, så här rulligt. Men ringen, jävligt fin. Ja, fy fan. Vad jävlar du. Det är fan jävligt rent här måste jag säga. Här är lite kiss kanske. Handfatet då, hur ser handfatet ut? Fan,
Det är fan vinter alltså. Fan, vad har vi fått för lyxboende? Taket, man vet ju från Center Hotel, det var ju fan nutt uppe i taket. Jag skulle ändå säga att badrummet är fan godkänt. Snyggt. Det är fan godkänt. Det här är ju den läskigaste parten. Oh, tack. Och det är då sängen. Du ser handduken där, ser du det? Vänta, jag måste ta ner ljusfickan. Det är någon konstig röd fläck där. Jag ser det fika. Och det är... Det är här är en nutt på sängen. Nutt eller blod, jag vet inte. Om det är det läskigaste. Här har vi blod. Ja, här är blod. Det är blod där. Och bra, men kudden då? Den är viktig. Kudden är viktig. Kudden ser... Det ser ganska clean ut, va? Kudden är godkänd. Kudden är godkänd. Här har vi något. Där är någonting. Mm, här har vi. Här har vi en stor fläck. Tänk om hon skulle knacka på nu. Och se det här. Eller om någon ser oss från fönstret nu. Ja, vad i helvete håller de på med det? Och lite nött. Det är stänk av någonting. Och där löste som fan. Där, kolla. Kolla här. Det är en massa grönt jox. Och här var det. Här är det. Här är det fan någon som har haft kul alltså. Mm. Ja. Det var den nuttjakten. Nu känns det ändå bra. Alltså, jag tror vi kan sova ganska säkert här då. Det tror jag med. Det var mycket, mycket renare vad jag trodde. Alltså jag vill säga att det här är ju 95% approved i alla fall. Det är jag. Du håller med mig, eller hur? Mm. Ja, men kul. Bra. Ja, det är dubbeljan. Dubbeljan. Fan. Åh, oh, fy fan! Nej. Nej. Oj, jävlar. Vänta. Åh nej, jag ser ju det första problemet här. Vad fan? Det är toalett. Va? Det är delat toalett. Nej, det är delat toalett. Nej. Dusch, alltihopa. Nej, dusch också! Ja, det är klart ju. Nej, vi måste ta reda på det. Oh, alltså det kan ju inte vara sant. Handfatet bredvid sängen, det är ju i och för sig lite, det är lite trevligt ju. Jag har sett, när jag tror det var Anton och Linus som gjorde det här. Och de hade inte heller liksom en egen toalett. vi får pissa i handfatet. Nej, men det här är ju alltså... Jag har panik. Jag hittar duschen. det är upptaget där ute. Oh nej. Jag kan säga att det var värre än vad jag trodde. Det var mycket värre än vad jag trodde. Stäng den här jävla dörren. Alltså. Fan, Kasper. Fan. Ja, vi har en fin utsikt i alla fall. Nej, jag håller på panik. Jag håller på. Det är inte den stora sängen eller det är det ju inte. Nej. Nej, det här är sjukt. Det här är värre än Center Hotel. Det här är inte sant. Det här är värre än Center Hotel. Är det så? Det här är sjukaste jag varit på. Nej, alltså det är det sjukaste jag varit på. Nej, vi möts av tre pundare utanför som röker på. Och det är self-care. Det finns ingen frukost. Utan de har ett kök som man får gå in och laga själv. Det finns ingen toa eller dusch i rummet. Väggarna ser ut som att de ska rasa ihop. Och duschen, alltså det är någonting från, alltså jag vet inte vad det ska säga. Nej, det här är sjukaste. Det här är sjukaste jag har varit. Nej, det här, jag får panik. Det här är sjukaste jag har varit med om. Har ni gjort nuttjakten? Nej. Alltså jag håller på att filma det här samtalet. Nej, det här är sjukaste jag har varit med om. Nej, alltså du förstår inte Samuel. Det är värre än Haparanda. Det är värre än Center Hotel. Nej. Jo. Alltså, det är inte nog med att det ser ut som typ... Det är ju sämre än ett svenskt fängelse. Ah. Det finns inga matar för den här. Det finns en Kina-restaurang. Ja, men det här är perfekt. Nej, jag får panik. Jag håller an. Alltså, jag kommer ta en dusch. Jag måste. Jag är så svettig. Vi ska ner i receptionen. Vad ska du göra där? Killen, han bara, we are fully booked. Vem fan bokar här? Förutom de här pundarna. Jag kommer av det. Är det låset då? Ja, det är den här. Jag kommer. Okej, ska jag vänta här då? Alltså, nu.
Ja, alltså, jag har sett de sjukaste människorna där nere. Det här är alltså värre än Center Hotel som jag var med Samuel. Det är värre än Haparanda som jag var med Samuel. Lyft den här inne. Känner du också att ja, de har ingen ventilation? Det är fönstret, det här fönstret som är öppet. Oh, vi måste ju checka en sak innan vi ens vågar sitta på de här möblerna. Alltså det ska vi göra. Ja. Hur är det, Kasper? Jag mår så dåligt. Är det okej? Jag mår så dåligt. Det luktar fan, det ser ut som fan. Och jag är så svettig och jag måste duscha. Och jag vet att om jag går in och duschar, då kommer jag få svamp på fötterna. Men alltså jag mår så dåligt, det här är det värsta stället jag måste gå. Alltså man får ett annat perspektiv av livet. Och som jag sa, jag ska aldrig klaga, gnälla. Alltså vi har det så jävla bra där hemma. Alltså man fattar ju det nu. Det här är det sjukaste jag någonsin har gjort, tror jag. Jag tror aldrig jag kommer kunna slå det här heller. Nej, det finns ingenting som slår det här. Alltså boende, det är värre än allt jag har bott på. Det är något jag har lärt mig. Från allt dåligt, alla hemska upplevelser, kommer alltid en för jävla bra historia. Så det kommer vi kunna ta med oss. Ja, en bra story. Jag hoppas det. Alltså överlever vi natten, så då är jag glad. Det är spindelnät här kring. Nej. Jag hoppar i den här lådan och går längre. Jag ser redan här att det är lite fläckar. Så det ska bli intressant. Så det luktar gräs i hela gången. Ja, alltså det luktar, alltså nej. Jag gick förbi en kille och det luktar gräs som fan. Jag ska in här och prova toaletten. Så I'll be back. Ja, Adrian. Ja. Jag tänker det här är det vidrigaste jag någonsin har varit på. Och det är de sjukaste människorna jag sett på miljön. Och jag tänker innan vi kryper ner här i det här rummet, så ska vi se vad det finns för äckelpäckel här. Ja. Mm. 3, 2, 1. Vi ska kika handfatet här först. Nej, det är ganska rent här. Mm. Det är lite på speglarna här. Ja. Jag såg ju något sjukt på den andra sidan spegeln då. Ja, där ser man något riktigt vidrigt. Där är typ spindelnät. Ja. Vi kollar mer runt sängen. Fan, också. Vad hittar du? Ser du fläckarna? Där jag kommer. Fy fan! Vänta. Ser du? Syns det? Oh, fy fan! Det är någon som har sprutat på väggen! Fy fan! Fy fan! Det är någon sjuk jävel som har sprutat över sängen! Och fy fan, det är ju nutt eller något! Nej, Adrian, nej, vi kan inte bo här. Alltså, nej, vi kan inte bo här. Jag kommer att sova med dräkten på. Jag kommer ihåg, nej, ingen keps, jag kommer att sova med dräkten på. Vi kikar lite mer runt om sängen, för jag tror att det är där folk har äcklat sig mest. Men det skiftar färg. Vet du vad? Kolla taket också. Man vet fan inte, folk är sjuka i huvudet. Mm, så. Ser så jävla dåligt. Ser du att det är så här skiftar färg? Där, det är fan någon som har luktat i taket. Det är fan någon som har luktat i taket. Det är en sjuk jävla individ, va? Det är det. Man ser inte så mycket på kan, men det, alltså, jag ser fläckarna. Ja, jag ser du ser fläckarna. Antingen så är det en jävla vatten, vad fan är fuktskada eller så någon sjuk jävel. Nu ska vi undersöka sängen lite mer. Alltså, det är bra att kolla. Jag tänker ju lakan liksom. Det är... Fan är det där? Jag vet inte vad det där är, om det är målarfärg. Fan är det där? Det här ska mitt huvud. Nej! Alltså hittills så ser ju lakanet faktiskt väl på... Ja, det är rent. Lakanet är rent. Se då. Fy fan! Nej! Adrian, här ska vi sova. Det är inte så farligt med spindelnät, men här kommer vi finnas spindlar. Vi kommer ju sova med liksom Spiderman. Alltså... Fan, smutsigt. Det är jättesmutsigt här. Det är jättesmutsigt. Det är damm på lakanet också. Men det här gör man lite orolig. Det här gör man jätteorolig. Jag tror inte det målar färg, Adrian. Ja, in och kriga. Fy fan! Nej. Nej, Kasper. Nej, Adrian. Jag vet inte vad det är.
Jag vet inte vad det är. Men det är någonting under vår madrass. Nej. Det är mögel, jag vet. Nej, det är det. Man har kvar på Åh fy fan! Nu stänger vi igen butiken. Nej, ja, vi ska sova här i två nätter. Vi är färdiga då. Vänta. Vi stänger ner butiken. Jag kommer sova med den här. Jag kommer också sova med dräkten på. Alltså, jag skiter i. Jag förklarar här med det här rummet icke godkänt. Det är lyx. Klockan är just nu 23.50. Den är 10.12. Ja, vi har en lång dag framför oss. Vi har en lång jävla dag imorgon. Så jag tänker att vi tar vår skorna. Hoppa in i sängen med dräkterna. Skärp på. Adrian. Mm. När var det senaste gången då? Jag är hungrig. Nummer ett prio när vi kommer in till Edinburgh är att äta någonting. Ja, hitta något billigt. Ja. All right, jag och Kasper har klivit ner i kistan, eller vad man ska kalla det. Ja, i gravplatsen. Ja. Fonus har bättre sängar än vad vi har. Godnatt, folket. Godnatt. God morgon. Mm. Adrian. Ja. Vi måste gå upp. Är det dags? Klockan är åtta. Ja. Man såg att eller vad de gör där ute. Sen 03 i natt. Jag förstår inte alltså. Hur har din sömn varit? Vad sa du? Hur har din sömn varit? Min sömn har varit fruktansvärt dålig alltså. Jag är så jävla trött, hungrig och äcklig är jag också. Jag mår skit. Ja. Det är fan inte sant alltså. Jag mår skit. Det här, Adrian, det här är riktigt, riktigt ofett hotell. Riktigt räligt alltså. Ja, riktigt ofett hotell. Det blir ändå ingen frukost så vi jobbar till tåget direkt. Ja. Oh, good fucking morning. Good morning, guys. Ja. Nu har vi sovit här i Ice Age. Det var bastu först, när vi gick och la oss upp. Sen vaknade jag natt och va, det är fan... iskallt där inne. Fönstret har ju stått öppet typ hela natten. Ja, det är det. Ja, alltså det där ena fönstret. Så jag vaknade någon gång i natt och bara så här. Kuddarna är ju som de är som så här tennisbollar. Alltså det har ju blivit när man har, ni vet när man har sovit på en kudde i 13 år liksom och den är som alltså vet man kan mörda någon med den här även. Alltså så man har ju fått hitta så här bra ställen man kan ligga på för att exakt samma som mitt. Breakfast is ready for you from 8 to 10 in lounge located at ground floor. In case of early departure you can order a breakfast package. Ja, men vi går ner och äter lite. Hey, det är buffé! Bra till oss! Okej, nice. Vi är fan i en Harry Potter-skog. Har du sett ut? Oh my god. Det är så gamla jävla kyrkor och grejer här. Alltså vi har ändå lite att jobba med här alltså. Det här är fan inte dåligt. Du, det här är sjukaste grön jag sett alltså. Korv, bakelser, melon. Det här brödet var ingen höjdare men... alltså äggrönan var riktigt, riktigt bra. Men alltså ta bara en liten klump och smaka. Nej, jag vågar inte. Varför? Okej då. Lägg av. Smaka, det var skitgott. Den var så här kryddig och... alltså tänkte den höras lite varmare. Ja, den var jävligt kall. De här killarna som vi trodde skulle robba oss. Oj, så är det på engelska. Men som jag trodde skulle råna oss. Igår kväll när vi skulle in här som jag berättade om. Det är de som sitter här eller framför oss nu då. Men så här, jag har käkat mycket, mycket sämre hotellfrukost. Det här var faktiskt helt okej. Mm. Jag med. Hur är klaggen? Det är bra. Ja. Faktiskt. Det var lite halvkörigt där i natt, men det är lugnt. Druckit lite java. Lite härligt java som för övrigt. Jag vet inte vad den som klagar på allt, men det smakar fan avlopp om det här kaffet. Det var inte det godaste, men kaffe som kaffe. Jag behöver koffeinet. Exakt. Vi har i alla fall fått ett sms här nu. Och det säger, det lyder så att nu ska vi ta er in till stan och lägga 100 kronor av er budget på ett varsitt plagg så ni passar in bättre i staden. Vad för plagg bestämmer ni?
Jaha, man kanske hittar någon trevlig liten skjorta då. Med 100 spänn. Okej, jag var lite rädd för det här med budgeteringen inför den här resan. Mm. Men nu har jag insett att det är ganska billigt här. Ja, jag tror nog att vi kommer undan rätt bra. Vi får hitta liksom någon second hand butik eller någon så här Myrorna liksom. Ja, men det behöver vi verkligen. Och ja, men det vill jag. Vad fan, klockan är 09:55. Bra, vi går upp. Jag ska ta en dusch. Och så drar vi in direkt. Ja. Det blir skitbra. King shit. All right. Då är vi på tur igen. Det står att det är 13 grader ute. Men det känns inte som det. Det känns fan varmare. Ja, jag tycker det känns som ja, men en 16-17 i alla fall. Alltså så länge det inte regnar, då är jag fine. Men det här kan vi se. Vad tänker vi här då? Jo, men det ser faktiskt jävligt trevligt ut. Sitta och bada lite. Här bodde vi i natt. Så jävla illa var det fan inte. Nej, jag tyckte det var ändå det nice. Var alltså så här, man är så jävla bortskämd med liksom hur man typ brukar bo typ. Eller jag vet inte. Inte för att man brukar bo superflashigt, men det är så standard egentligen. Och när man kommer till något sånt där, då blir det väl lite så här. Ooh, men jag tycker det var funkar bra alltså. Fan vad fett att de ändå har böcker här. Det är ett bibliotek här på tågstationen. Vart då? Här, ditt bibliotek. Du, jag ska fan ta... Nej, jag kan inte läsa ju på tjeckiska. Jag får ju biljetterna. Och det här är gamla analoga prylar alltså. Det är fett. Nice. Hur får man den så här rolig igen? Ja, det är den. Den funkar inte igår. In mot stan då, Linus. Då åker vi mot Prag central. Ska vi till... Trishti stanice, Dobrychovice. Just det. Ja, hallå. Exakt. Validate the tickets. How do we do that? There's a little yellow box that you put them in. Okay. It stamps them with date and time. Oh, so okay. Is there can we just pay for a ticket then or something? You can. Whatever. Okay. Yeah. It's our first day here, so we're not too sure about this these systems and how they work. Right. But you need to put them in to another box. Yeah. Because I paid and the tickets come out. Yeah, we took a taxi here yesterday, so right. This is our first time taking the train. Okay. It's a different from the systems in Sweden, so we're not too sure. I thought you were from Sweden. Oh yeah, you heard on the accent. Yeah, I do. Man måste typ, när man har fått ut biljetterna ska man stoppa in dem i någon jävla låda som stämplar dem typ. Jag fattar aktiverar dem. Ja, exakt. Så att nu var tydligen de här biljetterna inte okej. Okay. Jag frågade liksom lite så här, ja men vad fan, vi kan betala. Men han bara, nej gör det. Tänk på det nästa gång istället. Vad är det tur där? Mm, tack honom. Alltså, det hade ju blivit... Det hade blivit en böter annars. Ja. Jag tror vi ska ta någon typ av tunnelbana nu. Om 8 min, då går vår lilla tub. Och jag vet inte om det är rätt tub. Men hon, tjejen där i luckan sa att vi skulle gå ner. Oh, men vänta, vi har ju två biljetter. Borde inte de funka? Alltså jag tror inte det är samma biljetter, vi kan ju testa dem. Aha. Det funkar ju. Sådär kingen, då har vi biljetter då. Testa. King. 25. Vågar vi? Vi hoppar in. Det här känns läskigt. Ja, det här är lite obehagligt. Vi får bara... Nu hoppade vi bara in på den här och hoppas att vi kommer fram. Nu står vi i en jävla tunnelbanesystem här. Ja, vi får se om vi kommer hem eller om vi kommer någon annanstans. Vi står på appen att det skulle gå om 8 minuter. Så gör vi om det här rätt. Nej, vi löser det. Vi hittar en väg. Jag tror vi ska av här. Eller? Vi går av här borta. Vi går av här nu. Det är inte helt hundra. Nu är vi Narodni Tridja. Ja. Ja, verkar vara mycket hockeyfans här. Ja, det är hockey-VM nu när vi är. Fulla människor, folk är glada. Och jag tror Sverige spelar idag mot... jag tror det är Sverige-Danmark. Jag kan ha fel. Men det är 3 timmar från Prag med tåg. Och jag tänkte först bara, fan ska man då dit? Men nej, 1, vi har inte råd. 2, det kommer ta hela dagen liksom. Så det skiter vi. Verkligen. Vi har andra grejer vi ska göra. Vi ska till en second hand butik nu. Det är målet. Och hitta kläder för under 100 spänn till oss. Så, som vi ska passa in här i staden. Yeah. Okej. Yeah, we made it. We fucking made it, bro.
Ja, kartappen funkar fortfarande inte, men jag antar att vi är i Prag. Kom igen, en sista. Vänta! Japp! Kingen, kolla här. Vart är vi? Vi är i hjärtat av Prag. Fan, vår favorit när vi är utomlands. KFC! Jävla nice att gå in och äta en kyckling, jag är fan hungrig alltså. Ja, det blir inte det idag alltså. Det blir inte det. Och vänta tills vi är hemma. Det borde vara i slutet på den här gatan så ska det vara den här. Ja, exakt. Vi har hittat en second hand butik nu. Allt de här jävla ställena och ställer så här snoppar i trä och grejer. Ja, jag har fattat inte. Nej, det nej, här kan vi inte gå in. Det är bara för, det är bara för kvinnor. Det här går inte. Nu måste vi hitta en ny. Fuck. Så typiskt. Det här kommer ju Finland. Hitta, helvete. Du, jag... Jag har ju en grej att jag köper en kaffekopp i varje land jag är i. Alltså varje nytt land jag är i. Om vi har några kronor över sen i slutet av dagen. Köpa en liten kaffekopp. Då måste jag köpa en kaffekopp. Eller i slutet av veckan eller helgen blir det. För det är en dag imorgon också ju. Herrar, är det dyrt? Alltså, ja men såhär 350 tjeckiska för typ en tröja. Det har vi inte råd med, det är 150. Men jag tänker ju 159. Hugo Boss 320. Attans rabarber. Ja det lägger vi inte. 159. Allt det är typ över 100. Ja men du får ju tänka dela på två. Jag vet. Men 100 prick. 100 prick. Den här kostar 50 kronor. Okej, okay, jag har hittat mig också. Så 99 för den här. Och den här kostar 105. Mm. Och det blir 205. Alltså i deras. Ja. Jag ska kolla vad det blir. 204, nu måste varje krona räknas in här. Varje krona ska räknas in. Jag har ingen nät här. Jag har ingen... Ja, det, vi har råd med det. Vi har råd med det. Det här är perfekt. Den här borde passa mig. Hallå. Bam, här har du. Det kommer upp när jag skulle betala. Svenska eller tjeckiska. Och den här kostade 97 kronor för båda de här. Det är ett jävla kap. Så vi ska sätta oss nu och räkna exakt hur mycket pengar vi har kvar. För, vad är klockan nu? Klockan är 12:14. Vi står ju bredvid en gräsaffär här nu. Ja. Och ska byta om. Det tycker jag, jag gillar det. På en gata i Prag. Ja, något där hit och fan. Den här satt fan perfekt. Den är lite kort i ärmarna, men den satt fan bra alltså. Det var bra för dig också. Jag är lite farsa i Miami. Eller hur? Lite så. Jävligt bra shot. Alltså det här, man känner sig lite som en king nu helt enkelt. Ja faktiskt, jag känner mig lite proper. Ja, okej. Okay. Vi har inte fått något mer sms. Och nu var det ändå ett tag sedan vi käkade. Ja, det fanns en i morse, frukosten. Exakt, klockan är 12:30 nu. Hade varit nice med lite kek. Vi har inte fått något sms. Antingen så drar vi och käkar någonstans nu, billigt som fan. Ja. Jag vet inte, typ Donken eller någon annat skit. Men, jag la upp en story ganska nyligen. Och då skrev folk bara, det här måste ni göra när ni är i Prag nu. Vad är Tjeckien känd för? Hockey och Billy Bash. Billy Bash, vi skulle kunna dra till en sunkbar eller bara en bar och dricka en bash. Okay. Men, det finns en grej. Som folk gör här, det är en bucket list när man är här. Uh-huh. Det är att man ska bada i öl. Oh my god, jag har fan sett det där. Men det är inte det, inte det jättedyrt. Det är det. Vi skulle kunna kolla vad det kostar. Vi har ungefär 630 spänn någonting kvar. Det hade varit fucking nice. Vi skulle kunna stå här och bara kolla. Vi kan kolla upp lite ställen, sätta oss någonstans och kolla vad det kostar. Mm. Om vi har råd med det här så tycker jag vi borde göra det. 100%. Ja, det var ju på det. Alltså vad fan, vem behöver äta? Mm. Nu var jag inte lika hungrig längre. Det var jävligt nice. Jag kan testa att typ skippa mat för att göra det. Det är den nivån alltså. 100%. Vad fan, hur ofta sitter man i ett badkar med öl? Nej, det gör man inte ofta. Alltså så här, nu är vi här. Jag tycker vi gör det. Äta kan vi göra hemma. Man klarar sig. Bra. Vi återkommer om vi hittar någonting. Hej. Jag tror vi har hittat den här. Som är Beer Spar, alltså det finns så jävla många här. Det är helt otroligt. Men jag hittade någon som hade 30% rabatt. Vilket betyder att det skulle kosta, vet du det? Det skulle kosta 1200 tjeckiska. Vilket är alltså ganska precis typ så här 590 kronor. Och du är medveten om att vi har typ 40 spänn kvar om vi tar där. Jag vet. Men jag tänker, jag lägger bara upp det så. Jag hade lätt kunnat tänka mig att göra det här. Och så får vi bara, alltså... Det fanns ju bröd och mat och grejer på hotellet. Och jag menar, hon kanske kan göra en liten korv till oss ikväll. For free. Jag vet inte. Jag tänker bara, annars får vi bara äta bröd. Alltså bärs
är mycket carbs, man blir mätt på det. Jag tror vi kan stå oss. Ja, ja. Nej, men det här, vi gör det här. Vi kommer ångra oss om vi inte gör det här. Varför det är så billigt, det vi hittar här också, det är för att det här är mitt på dagen. Det här är typ en kvällsgrej. Det är en kvällsgrej, ja. Folk får göra egentligen. Så nu, det är så här sista minuten grej. Så den här tiden är om en halvtimme. Ja, så det är egentligen, det måste vara någon som har typ avbokat eller någonting. Ja. Om 30, eller ja, 35 minuter tiden. Men vi bokar den här tiden. Jag bokar den här nu direkt. Bokar den nu, ja. Så åker vi dit. Ja, vi kör. Den ligger, alltså det är 10 minuter att gå. Ja, det är perfekt. Ja. Perfekt, det kan inte bli bättre. Det här blir kul. Det här blir jävligt kul. Vi ska bada i bärs. Yes! Vi är framme på tågstationen. Vi tog en vandring hit i tågstationen. Mm. Vi ska till Edinburgh. Vi har även fått ett sms. Ja, just det. Men jag tänkte att vi ska läsa upp lite här. Nu ska ni ta in till stan och lägga 100 kronor vid budget på ett varsitt plagg. Så ni passar in bättre i staden. Vad för plagg bestämmer ni? Ett plagg? Ja, vi ska köpa kläder. Ja, nej. Men jag har också någonting att berätta. Vad är det du vill berätta? Vår budget, Adrian. Hur ligger budgeten till, Kassan? Vi har 44 kronor kvar. Oh my fucking god. 44 kronor. Alltså de här tågbiljetterna kostade 274 kronor. 274. Och sen i natt när du låg och sov så beställde jag faktiskt en ölprovning för dig. Va? Och mig. Nej. Jo, för 300 kronor. 300? Ja, en ölprovning. Det är de när man har fått 7 öl. Alltså jag älskar ju öl, men... Ja. Och stand-up ska vi på. Stand-up? Ja, som kostade 144 kronor. Ja. Så vi har 44 kronor att leva oss på. Så jag kan säga de här kläderna och köpa. Vi kommer inte hitta kläder för 43 kronor. Alltså, det kommer inte ske. Alltså, jag blir ju glad nu samtidigt som blir jävligt orolig för att stand-up kan ju bli jävligt kul. Även om språket här är lite... Ja, det är det som det är. Och ölprovning, jag älskar ju öl. Så det är en upplevelse, men Kasper, vi har inga pengar kvar. Nej, men vi får leva på luft. Värre saker har skett. Det har det gjort. Och vi ska ändå tillbaka till äckelhotellet sen. Och nu kommer tåget. Vi får ju panta burkar eller be någon pengar. Jag ställer mig på gatan, alltså jag typ ställer mig och dansar. Alltså så här, jag kommer gå in på lite restauranger och fråga om jag kan typ ta disken. Ja. Alltså, vi har inte ätit, vi har inte druckit. Alltså jag är på en diet just nu, men jag skiter i det. Vi behöver någon föda. Tack. Jag har lite ångest faktiskt. Jag har jättemycket ångest nu. Ja, ja. £3.63 Så vi ska hitta mat för mig. För £3.63 för två. Ja, ja, sen ska vi köpa t-shirt också. Kläder. Alltså jag luktar bajs. Alltså jag luktar riktigt jättedåligt. Jag har inte duschat. Och jag såg den här dräkten och den bara lökades. Och fönstret var uppe och byggarbetarna körde sitt race och... Thank you for traveling Scotland. Skit, vi är live! Vi är live och vi är på tågstationen. Vi är i... Waverley. Ja, Edinburgh Waverley. Vi skulle bara hitta ut härifrån. Det är dock jävligt cool tågstation. Ja, jag gillar han. Alltså där hör du vad jag hör, Kasper. Ja, vilken jävla uppförsbacke. Ja. Men jag hör Scotland the Brave här borta. Alltså jag hör säckpipan, jag hör den. Vi måste utforska. Upp och kika. Hade jag pengar så hade jag gått och donerat den. Jag har bara 44 kronor. Och de behöver jag. Det lever på luft. Jävla avsett. Så det står, I need money for sex, drugs, rock and roll. No cards, cash only, thanks, Matt the Hobo. Filma in på den där skylten. Ja, jag filmar. Har du någon pengar? Nej, jag är så jävla luspank. Jag har inte några pengar. Ja, tyvärr alltså. Så fucking lök i håret, så här jag och den har vandrat runt här nu. Med 43 kronor på kortet. Hungrar som fan. Så det är, jag ska köra ingen skam i kroppen nu. Jag ska gå fram och fråga om jag kan få lite gratis mat, om jag kan ta disken eller om jag kan göra någonting för dem. Och se vad som sker. Nu kurrar det verkligen i kistan. Du har inte käkat på 24 timmar. Ja, jag har inte käkat på 24 timmar. Och jag har inte ätit på typ 12, 13, 14. You open? Yeah. Yeah, so I have a question. Yeah. So we are filming for YouTube. Mm-hmm. And
We're on a mission. Yeah, what kind of mission? We need to get food, but the mission is that we don't have any money. So I was wondering if I can like do some dishes, if we can get some pizza slices to share on. We do not. First of all, we do not do slices. It's just the whole pizza. Okay, the whole pizza. If I can do anything for you guys, I can make this. I just have to ask. I can make the dish. I can make the dishes. So anything. Ja, just säkert. Ja, thank you so much. Det här kanske går hem, det här kanske går hem. Vi verkar ändå positivt. Vi har ändå mat. I'm sorry to say, but that's not our policy, so sorry about that. Don't worry. We understand. No, we'll check another place. Yes. Thanks anyway. Thank you. Bye. Have a good one. Hello. Hello. Hi. We are filming for YouTube. Yeah. And we are on a mission. Okay. So we have this challenge that... So we need to get food and we don't have any money, so I was wondering if I can do something for you guys, if we can get a place to share. Sorry, not today. Like it's a really busy day and the boss is not here, so I cannot take this decision. No problem, no problem. Thank you anyways. Det här går inte bra. Nej. Jag fattar alltså. Det gör jag. Ja, så det förstår jag med. Jag hade också varit i restaurang här och du kunde kommit in någon jävla snubbe med kepa och en kamera i ansiktet. Men så här, man kan tälla och göra hur man vill för att de har regler. Det finns en policy så att alla får inte lov att stå vid disken. Alla får inte lov att liksom hålla på att hantera mat och sånt där. Man ska typ gärna ha någon form av utbildning och sånt. French Italian. Vi ska se om han kommer ut här. Jag ska försöka snacka med han. Ja. So I have a question. So we're filming for YouTube, and I was wondering if I could do something to you guys. We can get like a pizza or something to share. If I can take the dishes or anything. For how many people? Just for you? Yeah, just for us too. Yeah, that's fine, man. Okay, if I can do it. Yeah, pizza for you is fine. We don't have any money, so if I can take some dishes, wash it, anything. We can do it. Yeah, for like half an hour, 1 hour. You can that's now. Nothing. Yeah. Okay, so for 30 minutes, yeah. We can do like I can do a good garlic braai with cheese for you. Garlic pizza braai with cheese. You can work just for 30 minutes. Oh, yeah. We can do it. Okay. Yeah. We can you do got it. A deal. It's a good deal. Perfect, man. Okay. Yeah. And this place is called Oliviero Italia Restaurant. Oliviero Italia yeah, Restaurant. We're in the middle of Grass yeah, Market. Yeah, we can film everything. Yeah, sure. Yeah. Just come on in. Det är fan inte sant, alltså. Det är inte sant. Då har vi slagit oss ner här på den här restaurangen och vi får maten först och jobbar sen. Det är nog schysst stil. Det brukar vara tvärtom. Jobba först och få betalt efter det. Men helt ärligt, det är perfekt. Alltså om du ska åka fucking diskagubben, då behöver du ha lite kalorier i magen. Alltså vi kommer hit och luktar kiss liksom. Och han måste undra vad fan det här är för dårar. Men vi har vädret på vår sida. Det har vi. Satan vad varmt det är. My friend, thank you so much. I haven't been eating in 24 hours. No problem. Thank you so much. That's for you. Top water. The pizza's coming for you, okay? Thank you. Hur smakar det? Aj som himmelriket. Kallt, gott, vädret. Det är som det är liksom så här, man har lunch innan du vet man ska in på jobbet och knega. Fy fan, vad gott vatten. Alltså jag tänkte på det innan, hur många billiga resor har du gjort och hur många dyra har du gjort? Tallinn billig, Texas billig, Haparanda billig, Dubai dyr och Edinburgh billig. Så jag har gjort 4 billiga och en dyr. De målsen är inte schysst alltså. Fan. Nej, produktionen där hemma. Kom igen nu, kom igen nu. Nej, vadå? Vad gör kolla vad de gör de här. Nej vänta, jag måste sätta på ljusstyrkan. Fy fan vad de är äckliga. Oh my god, nej. Nej. Nej, hur fuck har de råd med det? Jag har precis tiggit till mig en pizza och jag ska stå och ta disken i 30 minuter. Hur har de råd? Och jag spelar Roberto ikväll. Oh. Vi står här och tror att det är det här. Vi vänder oss om. Här står det ju The First Beer Spa. The First Beer Spa. Ja, då går vi in här. Det luktar fan, alltså det luktar IPA. Hon kommer upp och hämtar oss om 2 minuter. Då är det vår tur. Jag såg in lite i min badtunnel, det såg nice ut. Gör det? Det såg jävligt nice ut, yes! Så so this is good for the for the skin? Ja, ja, ja. That's nice. We need to fix our skin a little bit. I have a little advice for you. Because you have a maximum effect after the procedure. Do not shower 2 hours. 2 hours, so we wait 2 hours, then shower. Yeah. Okay.
en timme på oss att njuta nu. Nu ska vi njuta. Alltså, det här, vi lägger alla pengar på henne. Du, det här är vår sista krona, men det känns jävligt värt det. Det här känns mysigt alltså. Thank you so much. Thank you. Vi måste snabbt byta om nu. Nu ska den här timmen vara värd. Alltså, det här är alla våra pengar. Nu kör vi. Sjukt att vi inte får duscha efter. Får. Okay. Ja, men alltså vadå? Hon menar att vi ska ligga i öl och inte duscha på 2 timmar. Alltså vi kommer ju stinka. Ja, jag vet. Har du lagt i den här gojset här också? Ja. Ska man blanda runt här nu eller? Ja, jag tänker att nej, hon har ju tagit spad. Nej, man får bara krypa ner. Alltså det här ser ju inte så jävla... Vänta, jag ska ta en ficklopp. Det ser ut som gyttiga. Okej, nu... Nu, vi fick ett eget rum. Fan vad nice. Ja. Vi trodde inte vi skulle få det. Nej, jävlar. Vi har dusch. Vi har toa. Det här är nice. Yeah. Nu ska vi hoppa klurret då. Men alltså vänta, vi skulle ju få... Nej, nu får vi ingenting sånt. Badkläder och sånt? Ja, nej. Vi får ingenting. Vi får bada nakna. Käka lite bröd och bara kinga. Får vi äta ännu mer bröd? Ska vi krypa i då? Ja, kryp i. Oh, vilken timing! Vad sjukt timing! Det där var stark. Okej, ja, jag hoppar i. Åh, jävla varmt det. Åh, jävlar. Det är varmt som fan. Är det jättevarmt? Så. Du badar i öl, kingen. Nu ligger jag och badar i bärs. Och då tänker jag att jag kanske ska ta mig en liten rackare här också. Luktar öl som fan. Vad var den här då? Oj. Riktigt bra. Så jävla värt det. Varenda krona. men det här. Här kan man ju må bra till sig. Åh jävlar. Vänta, tog du en light? Ja. Ska jag ta en dark? Nej. Nej, ta den ljusa. Det är Krusovic. Det var kingen. Fan vad nice. Okej, det gör ju ingenting om man spiller. Man kan ju sitta lite så här och bara. Oj shit. Oj, jag flög ner lite. Nej men kingen, det här är bra. Det här är jävligt bra. Skål kingen, det här är det vi får. Öl, bad och bröd. Ska jag testa den här? Ja, prova. Det är ölbakat bröd. Va? Alltså brödet är gjort av alltså, så här det man gör öl. Det var skitgott. Var det? Ja. Precis, bubblorna var igång här och härjade, det var jävligt trevligt faktiskt. Men fan, jag är nog inne på, är nog tredje glaset tror jag. Det är samma för mig. Jag är ju egentligen, as we speak, på en diet. Jo. Men det här är ju liksom cheat weekend för mig. Så fan vad jag vill passa på här nu. Åh, jävlar. Även fast den är full här nu, då fortsätter vi att köra. Nu ska vi fan få valuta för våra pengar alltså. Det var inte riktigt för mig. Det här är ju fan schysst, det är ju Krusovic. Alltså det är en bra jävla bira. Du limpan. Det saknas bara lite bärs nu. Det kan vi nog ordna. Det kan vi ordna det. Det kan vi lösa. Men jag tänker att den här har ju stått i typ 10 sekunder. Så jag tänker att vi tar och fyller upp en ny här kring till dig. Här var kommer en liten bira till dig. Åh, vad snällt. Det var det jag behövde. Ja, men jag ligger här nu på Hö, i någon källare i Prag, och dricker bärs. Vi har lagt våra sista pengar. Jag tror vi har 30 kronor kvar i hus. Ja. Jag vet inte hur, kanske typ 2 cheeseburgare var på Donken. Ja, mycket möjligt. Det är typ that's it. Annars, det är det här vi har. Men hittills vill jag säga fan vad värt det här var. 100%. Det här var jävligt, alltså för pengarna och rabatten och alltså... Det känns så jävla lyxigt. Ja. Så det här är... Nej, det är en bicka from me to you guys. Dock, jag undrar fan vad Kasper och Ada gör. Jag har fan glömt bort dem. Vad fan gör de i Skottland? Undrar hur de har det? Vi fick ett samtal igår. Och det var att deras hotellrum var tydligen det värsta de har varit på. Men undrar hur de har fångat dagen. Vi kan
byta över till dem, eller? Vi kollar vad de gör. Ja. Oh my god. Nej. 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 You're starving, yeah? Yeah, starving. How we go, man? Have some food. I'll wait inside that, okay? Thank you so much. Men det här är ju en pizza, ju. Ja, det är en pizza. Jag trodde det skulle vara vitlöksbröd. Ja. My man. Okej. Nu ska vi se vad jag ska jobba för. Det ser jävligt gott ut. Åh, helvete vad varmt va? Nej, det är hår i min mat. Nej. Nej. Har han spottat i min mat? Nej, kingen till helvete. Vet du vad, jag kommer käka håret. Jag bryr mig inte. Det är hår i pizzan. Alltså, jag ska in där och slita på 30 minuter. Nej, vet du vad? Vi har lovat att vi ska inte klaga. Vi ska inte klaga. Det. Vi ska inte klaga. Brösta det. Åh, fy fan. Det är det första jag äter om. På typ 13, 14, 15 timmar. Hade jag inte varit hungrig så hade detta inte varit en bra pizza. Den är okej. Okay. Den. Med den här kaggen på varann. My man, thank you so much for the pizza. No problem at all. And now I can do the work. You ready? Yeah? I'm ready. So, okay, guy. You ready for some job, yeah? Yes. That's for you, man. So, you can sit here. Så är det, jag har fått arbetskläder. Jag har fått arbetskläder på mig och nu ska jag jobba i 30 minuter. Men jag var uppfokerad. Alltså, jag är lite paff att det här gick igenom. Det har faktiskt funkat. Så. Men vad tycker du om mina arbetskläder? De var snygga. De är nice. Kläder, faktiskt. Just need to dry carefully. Yeah. And give it some for you, where you can just put it on and let it dry, yeah? Yeah. Half an hour is done, yeah? Done. Good job, yeah? Thank you so much. Thank you. Thank you to you, yeah. Great. So my question is, would you hire me? Yeah, why not? Yeah, we need a lot of people this summer. Yeah, you okay, man? Thank you so much. Perfect. Thank you for everything, okay. Man. No problem at all. Ja, då var vi klara här. Vi gick hem. Vi gick hem. Pizza. Satt och knegade där i 30 minuter. Det här visar liksom att man ska ju bara våga fråga. Alltså, gör man 100 gånger, någon gång måste ju någon säga ja. Kommer säga ja. Exakt. Vad var det som händer? Okej, vi satt här och snackade och hade trevligt. Så alltså vänta, vi behöver bli fulla. Men så hör vi bara hur det bara dum, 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 dum. Så bara, bryr oss inte. Sen så hör vi bara, your time is finished, hello, come out. Alltså grejen är, den är 57 nu. De var lite försenade, så vi var ju här inne från typ, hon startade timern 10 över. Ja, vi har en kvart kvar egentligen. Ja, jävlar. Alltså, helt ärligt. Jag ska skälla ut henne. Ja, du, jag ska dra igång dubbeltapp. Jag ska dubbeltapp, double tap. Akimbo. Här kan de ha. Nu jävlar. Det här var fan jävligt nice. Det här var värt varenda kronor. Jag är fan proppmätt. Ja, jag är riktigt med. Alltså, vi har ingen pengar kvar på... Det var bra. Ja, vi rullar ut härifrån. Vi är lite fulla, lite brusade. Och vi är mätta och belåtna. Jajamensan. Nu åker de här av, så nu får vi stänga av här. Hej då! Här ska man ringa polisen om katten står och pissar. Jag är fucking full alltså. Klockan är 2 på dagen. Hej berusad. Hej berusad kingen. Det här är inte bra. Det blev en massa bärs där inne och jag är fan också lite King Kong i skallen. Ja, och vi så här, klockan är 2 på dagen. Det är inte väga pengar. Men jag är fan inte hungrig. Nej, det är inte jag heller. Men okej, okay, ska vi bara gå runt lite och bara... Men jag tänker vi turist... Jag såg någonting, när vi promenerade hit så såg jag typ en... Om det var något så här kungahus och lite sådär. Jag tänker att vi går upp och turistar lite. Vi ska ta lite bilder med våra fina skjortor tycker jag. Det tycker jag med. Ja. Vi är fucking... vi är drunk alltså. Alltså jävlar, det där var fan kul alltså. Eller nice. Det var nice. Det är jättefina kullerstenar.
Här saknas ju dock en. Så det man har gjort här, det är en nödlösning. Man har lagt en liten här istället. Här skulle vi behöva ha en lite större sten. Men annars måste jag säga att det är otroligt vackra stenar vi beskådar just nu. Vi har precis fått ett sms som lyder så här. Nu har ni chansen att få 500 kronor extra i budget om någon av er gör en valfri tatuering. Priset för tatueringen kostar ingenting. Så här Linus, jag har zero tattoos on my skin. And I don't want a tattoo on my skin. Jag vill aldrig tatuera mig i mitt liv, men... Jag har en. King, jag gjorde den när jag var 15. Var du så ung? Jag var 15. What the fuck? Ja. Vi har 30 kronor kvar typ i kassan. Ja. 25-30 spänn. Ja, och vi har bara druckit en jävla massa öl idag. Vi kommer inte kunna äta någonting. Nej, jag vet. Hade du kunnat tänka dig att göra det här? Fuck. Spelar det någon roll vad det är för tatuering? Men jag antar bara att det ska vara någonting. Alltså okay. Gör en jävla smiley typ. Gör någonting. Eller hur vill du? Jag kommer bli så jävla dödad för det här. Okej, nej, jag kan köra. Du är på. Nu är jag druckit mesh alltså. Jag vill inte tvinga dig på något. Nej. Du var fan druckit. Får man tatuera sig om man druckit öl? Det tror jag, men man blöder lite mer tror jag. Ja. Blodet är tunnare. Okay. Men jag hade fan kunnat göra det. Då ska vi fan gå och äta något gott sen. Det måste vi. Ja, okej, vi ser det så här. Det här är pengar som vi kan äta för. Exakt. Om du vill dela med dig. Ja, jo, självklart. Ja, undrar ifall Kasper och Aden gör det. Båda två, ja, fan, det är sant. Hur många gaddar som är. Jag lovar att de bara gör en jävla prick. Ja, det är sant, det är sant. Fast nej, jag tror de gör nog något ändå. Inte bara någon prick. Ja, alltså, som du säger, de båda har tattoos liksom. Om den är kostnadsfri så då kan man ju fan köra en hel sliv. Men vad har du för någonting nu? Jag har lite grej på bröstet bara. Det är lite romerska tecken och text och grejer. Inte något jättestort, men det var så länge sedan så jag minns fan inte ens hur det kändes alltså. Tatuera in öl. Alltså, vi har hittat ett ställe här. Jag vet vad jag vill göra i så fall. Då ska jag göra 3 kronor på underarmen. Jag tänker inte så jättestort liksom. Det blir ingen sliv idag. Today's the day walk in. Ja, men där. Ja, det är ju perfekt. Man kan ju bara gå in då, antar jag. Ja, men då gör vi det. De kunde göra det här, eller hur? Ja, nu ska vi köra alltså. Thank you. Yeah, I think this one will be very good. Ja. Yeah. Det där blir bra. Nu kör vi här. Alltså jag kan säga, jag hatar nålar. Alltså jag har gjort en tatuering och det var typ 8 år sedan. Alltså hur är smärtan liksom? Jag har aldrig fattat det. Det sticker som fan. Men, no, I have one on my chest. Just a little one. But, it's just I hate needles, you know. Mm. Det gör ont, kringen. Det var det blöder. Okej, så nu är det protected. Oh, alltså. Det är kort alltså. The Swedish crown. Yes. Yeah. What is the meaning tree? It's the three crowns. That's the, it's like the native flag of Sweden. If you ever see in hockey, yes, it's the three crowns. Yeah, the country. Det är ganska passande nu för det är hockey-VM. Yeah. My thank cousin lives from Gothenburg. Oh, he's in Gothenburg. Nice. We have a friend in Gothenburg as well. Fan, snygg limpa. Nu har vi 500 kronor. 500 spänn. Och det gjorde ont, kan jag säga. Bra jobbat. Ja, jävlar, nu blöder man lite. Men ja, det var nice. Det var länge sedan jag gjorde det där. Jag ska vara helt ärlig. Jag är lite känslig för smärta. Det gjorde ont, alltså. Men fattar det. Vi är fan 500 kronor rikare. Ja, kingen. Det här ska vi fira. Vad ska vi göra nu då? Av de här 500 kronorna? Alltså, vi har inte ätit någonting. Sen frukosten. Vi har bara druckit bärs. Jag vet. Jag känner att jag skulle typ behöva en bärs efter den här alltså. Så jag tänker typ om vi, nej jag vet inte. Gå och ta en öl och så äta någonting. Vad ska vi göra? Jag tänker typ det är helt ärligt. Alltså helt ärligt. Få unna oss lite. Ja. Jag ser att det finns lite sol där framme. Jag hade gärna tagit en kall bira i solen. Alltså det här ser ju nice ut, Linus. Ja. Lite schnitzel. Ska vi käka här? Ja, jag tycker att vi tar en schnitzel. Ja. Gott ju. Och en bärs. Och en bärs. Oh. Men vi kliver in här och kollar vad de har för käk. Oh, Limp the King, hur var den där? Så jävla bra.
riktigt bra. Den förtjänar du. Måste ju skåla faktiskt. Ja, skål. Den här fick vi faktiskt råd med. Tack vare Sverige. 3 kronor. Tack vare 3 kronor så har vi råd med en bira. Den här satt riktigt bra. Den första är så jävla bra, höll jag på att säga. Men vi har ju faktiskt druckit öl idag. Det har vi ju. Det har vi gjort. Det här var en annan öl, det kände man. Den var trevlig. Men inte lika bra som Krusovicen. Nej, den var trevlig. Den var jävligt trevlig. Ska vi skita och äta? Jag vet inte. Hon sa att det är väntetid på mat i 45 minuter. Men jag tänker vi dricker lite bira och så går vi och käkar någonting sen. Det gör vi. Skål på er. Nu ska vi njuta. Vi är faktiskt i en pizzeria nu. För jag tänker så här, vi har ju råd med liksom ett ganska schysst käk. Liksom, 250 spänn på skall och sådär. Men jag tänker ändå en sunkig pizza så vi har lite mer att leka med. Det här är nice. Vi kommer i gnistor och det är nice. Här ska vi. Oj, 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 limpa. Nu ska vi på mat här. Ja, fan vad nice. Bara äta lite. Det kostar 200 kronor. Fan, de här ser king ut. Vi ska må bra, Linus, snart. Vi tar en bänk där borta. Eller, fan, man vill ju ha solen i nyllet. Typ. Men skitsamma, vi vill bara äta nu. Det här är som gjort för oss. Okej, King, förlåt. Alltså, den här pizzan är äcklig nu. Då har vi big problems. De var ju liksom färdiga. Mm. Det var ju lökpizza. Men alltså, 5 slicer och 2 läsk för 200 spänn. Ja. Tjena, även. Tack för tatueringen, eller bra att du tatuerar. Tack själv, Kringen. Den här var jävligt bra. Den var riktigt bra. Hej då. All right, då var vi utanför Adam Smith-statyn här. Ingen aning vem fan det är, men vi har fått ett sms, Kasper. Då ska vi se. Nu har ni chansen att få 500 kronor extra i budget om någon av er gör en valfri tatuering. Priset för tatueringen kostar ingenting. Okej. Okay. Det här är ju skitnice ju. Ja, men det är så här, det är nice med tatueringar. Ja. Men också så här, alltså så här, jag brukar inte gilla så här spontana tatueringar. Jag vet inte hur du för dig. Jag så här, jag har inte varit så innan. På senaste har jag fan blivit lite mer YOLO alltså. Alltså jag ser det här som en win. Alltså om Linus och Samuel också fick den här, ja, Samuel kommer ju aldrig gadda sig. Det kommer han inte. Linus kanske. Ja, 50-50 där. Jag kommer göra det. Vi måste göra det. Jag kommer göra det. Men alltså, jag tänker så här. Vi har 47 kronor, 43 kronor eller vad fan vi har. Ja, vi har typ 3 pund kvar, ja, exakt. Och om vi gör det här så har vi i alla fall lite mer. Ja, den vill inte gå. Vi nästan lever lite gott ju. Vi har ju redan käkat också. Jag gillar tatueringar, du gillar tatueringar, men kan du göra spontan? Vi båda får väl 500 då, alltså 500 var. Ja. Det är en 1000-lapp. Kom igen. Det blir skitkul. Okej, vi kör. Ja, men vi kör. Man lever bara en gång. All right, vad är status, Kasper? Det är varmt. Det är varmt. Jag har sett att jag är med mig innan. Ja. Och nu ska jag in på den här tatueringsstudion. Och vi ska tatuera oss och vi luktar kiss. Can have a look? Yeah. Smärta. Kan du säga det igen? Att jag hatar att tatuera mig. Varför det? Smärta. Det är inte ont. Det är mysigt. Jättefin. Vill du ta en bild? Riktigt bra. Att riskera är bättre än att ångra. Ja, det är rätt. Här har vi den. Så det är ju ett av mina quotes, eller mina så här tavlor som jag då har gjort. Och det här är väl citatet då som står med namns. Att riskera är bättre än att ångra. För jag står för det 100%. Vi är färdiga. Hur känns det? Det känns jättebra. Det blev faktiskt bättre än jag trodde. Så tack så jättemycket till Independent. What's the name of the studio? Independent Tattoos. Independent Tattoos. Fan, kul. Ja. Det är bra. Men nice, vad fan. Nu är vi lite rika också igen. 1000 kronor. Samma sak. Nu måste vi gå och dricka öl. Nu ska vi dricka öl. Men det säger vi inte till de som jobbar här. Det blev jävligt bra. Jag är jävligt nöjd med min. Kasper. Ja, men jag är nöjd. Du är nöjd med din, gubben. Jag är nöjd med min. Vi gjorde ju aldrig den första challengen. Ja, just det. Och handla kläder. Men ska vi nu har vi råd. Nu har vi råd med det. Har vi råd med det. Så, det var vi och handlade en liten sån här
Ja, men det är ju typ en souvenirbutik kan man säga. Så Klärdom är spikat, kostade 181 kronor och det gör att vi har 854 kronor kvar. Så ganska mycket ändå. Och kul man. Vi har bytt dem. Då har vi dem. Skottland är brave. Vi är jättesena. Så vi kommer få springa lite olika dimma här uppe. Vi får se om vi blir insläppta eller om de bara pissar på oss. Ja. We have a beer tasting. Ah yes, you're with me. Yes. Yeah. Det är du och jag och alla gubbar. Exakt. Ja, tack på hoj. Alltså vad sjukt är att vi tatuerar oss och bara drar och dricker bär. Och nu har vi lite bier, exakt. Now, up until recently we were using Innocent Gun as our brewery of choice. They are local Edinburgh based, they're quite experimental, they do a bunch of different things with the principle. Vad trevligt. Thank you. Det är inte med, tack. Glaset var jävla snyggt. Ja, aldrig sett ett så litet runt ölglas innan tror jag. Vi får fan köpa hem några. Tycker jag också. This is our IPA. So India Pale Ale. This is a British style beer. The people on the ground doing regular day-to-day oppression were the soldiers. Working class blokes that are away from home. It's very hot in India. Okay. Lite speciellt här. They really do not smell great until you actually Luktar fis. Yeah, a bit of that sweaty gym sock kind of thing. Leaf juice. Det var en jävligt tuff IPA detta, men den ska fan med alltså. Hur smakar den? Väldigt mycket pappa, väldigt vuxen liksom. Den blir lite bitter. Helvete. Jag börjar bli lite på pekeloven här. Tatueringen börjar blöda mer och mer kan jag säga. Nu börjar jag liksom... Han börjar bli varm och god. Jag är jävligt lättviktad, jag har inte druckit på, ja, sen Valborg då, obviously. Jag är fan full. Det kanske blir en sån kväll då. Jag är så tejo, jag är så full. Jag är så jävla full. Jävligt trevligt hittills, jag är skitnöjd. Ja, men nej, det har varit så jävla trevligt här. Vill du säga något? Nej, men det har varit skittrevligt. Jag kan säga att jag kommer bli full. Det kommer jag bli. Och vi ska ju vidare efter det här och dricka ännu mer. Då kommer vi kunna leva lott. Vi kommer så jävla kul ikväll. Så jävla kul. Det är det. Thank you. 1,7. Vi har ish runda slängar 644 kronor kvar. Ja. För att vi ska hem sen med tåget. So some of you may be familiar with Iron Brew. Iron Brew. What? Kind of a Mountain Dew kind of area. It's quite, yeah, very difficult flavor to pin down. They actually use the synthetic bark. Det här var sjukt att jag druckit. What? Bacteria and so on in there. Öl nummer 5 kommer in. Han sa att det ska vara en väldigt mörk öl. You know, you spend all day scurrying around carrying packages everywhere. Back alleyways. 6.5% kingen. Robert Ferguson. Sort of joint second best known Scots poet. Vi är färdiga. Ja, succé. Ja, nice faktiskt. Han var jätte trevlig. 5 berkeluringar. Ja. Nere. Jag ska dock fråga kungen. I have a question. Yes. So we wanna go to a bar. Mm-hmm. Like people in our age. Mm-hmm. Where do we go? I'll show you where to go from here. You guys, have you got 2 minutes? I'll show you the Lost Close as well. The gin tasting and they're just finished. Yeah. So we follow the VIP treatment. Oh. This is one of Edinburgh's underground streets. The whole old town's filled with dozens of these things. This is our own little private one. Where are you from originally? North of England. Oh yeah. I got out. Because like you don't have the accent. Like everyone else has. Mm-hmm. I tend to find that's pretty useful in the tourism industry. When I'm not doing this, I do a lot of voice work. Mm-hmm. So this is my classic RP English. It's like and when we were
We were in Kirk. Falkirk. Yeah, that can be a little bit impenetrable. I didn't understand a word like where everyone was saying. So the bar, where do we go? Like right. For people in our age, because I've only met people that's older than us. Yeah, what you want to do is go down the hill from here onto the cow gate. From here, I would go left. We go left. I'll show you when we're outside. Oh, yeah. Thank you so much. Amazing. Thank you. Thanks so much, guys. Thank Have you. A good one. Ja, för fan, nu ska vi på äventyr, Adrian, men vi har en timme att slösa. Det har blivit mörkt, vi har vandrat runt en hel del och sen har vi suttit och chillat lite också. Nu kommer vi till en jävligt rolig grej här nu. Lyssna riktigt noga. Vi är på väg och ska möta upp två svenskar som vi träffade på flygplanet på vägen hit. Så vi kan lägga in ett klipp på det här. Vi har träffat två riktigt sköna killar från Gällivare. De har ju hyrt en lägenhet i Prag då. Så att vi tänker om det skarvar riktigt rejält så fanns det två sängplatser över. Så det var ju faktiskt riktigt Det är okej, okay. Så vi ska byta lite nummer här nu. Och så tänker jag att vi hörs av när vi har tagit oss in i stan. Det här är bra, vi behöver lite backup-hjälp. Alltså om något skulle krisen resa snart, då kommer det här in. Och vi möter upp dem. Och så kollar vi vad fan som händer? Vad de vill hitta på liksom. Så att de ska tydligen vara någonstans här i närheten. Vi bytte nummer och lite sådär. Alltså såhär, vi känner inte de här. Alltså vi börjar snacka med dem helt random på flyget bara. Ja men här är de ju! Tjena boys, hur är läget? Jo, det är bra. Ja, det är bra. Vi var ju på fel tid av huset. Ja! Vi såg ju bara... Tjena! Det var det, gubbar. Ja, de fan var ju bra. Tjena, tjena, tjena. Det var lite halvtröga norrlänningar. Nej. Tuckigaste barer. Vi pratade precis som er, att vi skulle möta upp er. Vad ska vi göra? Jag har ingen aning. Nej, jag tycker alltså. Vi går och tar en grogg. Andra dagen har ni grogg. En grogg. Vi tar en grogg. Vi går och tar en grogg. Och Limpa, vart är vi någonstans då? Ingen aning, i Prag. Det är Prag. Prag, Stora torget. Ja, lite likt i Polen där. Alltså Krakow, alltså ja. Torget där. Ja, det sitter typ exakt likadant ut. Jo, det är inte det. Jumbo Mojitos. En Jumbo, alltså den där, då vaknar vi inte imorgon. Nej, för helvete. Den är sjukt stark tror jag. Ja, hittar vi något kul här? Jo, här har vi bra grejer. Ja. Men alltså, bara så att ni vet grabbar, vi har Lidlingsbadet kvar. Typ, jag tror vi har 300 ganska ja, precis. Det, ja, det har vi. Vi har 300 kronor kvar. Så det blir inte, det blir... Nej, det behöver ni inte göra. Men det blir inte jättelång varv på sig. En, kanske två grogg, eller? Oj. Och jävlar, är det här någon sån här... Det här delar man på då, eller vadå? Jag trodde man fick glas. Vilka jävla surgrön, tar ju aldrig slut för fan. Ja, det antar jag det. Hoppas ni inte är rädd för basilla. Nej då. Ja, men skål boys! Skål! Den var god. Den var bra. Den var fan god. Jag vet inte vart jag är i den här. Är jävla långt där. Ja, nu är jag. Åh, helvete, den är lång. Ja, då sitter vi och tar en liten mojito här då. Helvete vad svårt det var att suga när man kommer med blad där. Ja du, den här var rejäl alltså. Den var jävla svårt. Den var fan rejäl. Okej, vi är på ett nytt ställe just nu som heter Fat Cat Pub. Och de har drinkar, bärs och alltså hamburgare. Kolla på det här, fy fan vad gott. Alltså, jag tycker vi beställer, alltså här. Ja, vi har inte råd med hamburgare. Men vi köper en mat. Vi köper en mat. De sa till oss att de bjuckar oss på hamburgare. Det här är jävligt nice alltså. Det här är schysst. Jag väljer japanena början. Den kör jag. Ja, ta den du. Den tar jag. Då får man vara så dryg och fråga om ni kan stå för den också. Så du. Vi är äckliga. Ja, vi fick ju höra någon liten nys om att Kasper diskade idag för lite pizza. Så om ni vill kan vi komma och städa era rum. Det kanske vi har bara varit där. Vi har sovit där. Finns det någonting vi kan göra för er? Jag har ju en classified kepa. Ja, men det löser vi. Den här får du av mig när vi är klara sen. När vi drar. Men okej. Okay, jag får den svart också till dig. Thank you! Nu jävla kliver vi! Dra ballen i grus! Ja men dra ballen i grus! Ja, vad säger ni grabbar? Ja den här var sju! Jag gillar ju fan inte ens en hel alltså. Kör vi Limpan! Kör skål då! Vänta boys, jag måste fylla på lite! Jävligt kul att vi träffar er på flyget! Absolut! Skål! Skål för fan! Skål! Ja fan vad schysst! Ja fin! Den här var bra! Det här är en bra lager!
Fan, vi mår bra till oss. Vi mår riktigt bra. Ja, hur mår du, Kasper och Adrian? Ja, hoppas du mår King Kong. Hej. Nu är hamburgaren här. Den ser helt fucking crazy ut. Det här är en habanero. Den ska vi absolut inte äta. Jo. Allt. Den där käkade jag förra veckan alltså. Det där är inte nice. Alltså vilken jävla luft på locket. Alltså. Alltså, du, det där är fan en spice. Alltså jag kommer, min stjärt kommer brinna alltså. Som Linus skulle äta. Just det. Hur fan ska jag byta tag här? Ja. Var den bra? Vet du vad, de var jävligt bra. Okej. Göttfärs i mitten. Åh oh, jävlar. Jag tyckte nachos är så nice. Ja, den var bra. Alltså såhär. Allting är så jävla gott idag. För det första så är jag på en diet. Jag har ätit kött och lök, kvarg och tomatsås i en och en halv månad. Och det är inget fel med det, det är skitgott. Men att få käka pizza idag, att få käka hamburgare, att få dricka öl och bada i öl. Ja men jag är lyckligt lottad liksom. Det är det jag känner. Jag är tacksam för det här. Det är jävligt trevligt. Det kanske inte är en smashburgare från Bapp eller Funky Chicken eller vad fan det är. Men det är fortfarande jävligt gott. Åh oh, fy fan alltså. Nu är jävla kaggarna, den hänger ut. Det här är bara öl alltså, från idag. Fy fan, nu är man lite brusad. Tornet vann idag. Tornet vann. Det vann. Jag tyckte fan vi rensar den här grabbar. Ja men hade vi börjat... Vi rensar den, kan Prag vinna idag? Prag vinner inte över oss. Aldrig i livet. Okej, där tar jag. Jag fyller på min rockare. Ja, bra du löser det. Nu vi vann över tornet. Vi vann över tornet. Jag går inte härifrån med en förlust. Nej. Så kör vi den här också. Så jävla sjukt om man får take away alltså. Jag sänker den här. Ja, gör det. Hej, vad är det som händer här? Ingen aning, men underbart det här. Ja, vilken jävla stämning det blev. Ja, det är någonting händer. What are we celebrating? Du kör den jag var, va? Everything. Vi hade ju en thailändska, så sa hon att jag kan se in i framtiden, jag kan spå dig. Och hon skulle spå mig. Och drog hon fram två kort, va? Du kommer ha två flickvänner och en, du kommer ärva pengar av en manlig förebild. Farsan, han är punk som fan. Det är den enda manliga förebilden jag har. Skitpunk. Och flickvänner, det har jag absolut inte. Och när var det här då? Ja, det vad kan det vara? Ett år sedan. Jaha, men du vet inte, det kanske kommer ske. Möjligt. Men du tror inte på det? Nej, jag tror absolut inte på det. Jag synar bluffen. Hörrni, vi har precis tappat bort Leif och Billy. De heter inte så enkla, men grabbarna från Gällivare. Båda våra telefoner är döda. Ja, det är ju stendött. Och vi bor liksom en och en halv timme från nästan med... tåg och busser, vad fan det nu är. Alltså, och det är så fucking mycket folk här i stan. Jag vet inte vad jag... Jag tänker så här, vi får göra vårt bästa att typ hitta tågstationen, köpa en biljettjävel och sätta oss och åka tillbaka till hotellet. Ja, jag tror vi kan lösa det. Alltså, genom lokalsinne. Kanske att vi hittar någon liten... något laddaruttag någonstans. Jag vet inte. Ja. Kameran har inte heller så mycket batteri den här. Det är det som är problemet. Så om vi inte hörs någon mer så ses vi imorgon bitti. För vi har fler batterier. Ja. Ja, nej, vi tackar för idag. Vi updatear när vi sitter på tåget. Det gör vi. Annars så... vi skickar över till... vi flyger över till Skottland. Vi kollar vad boysen gör. De är en timme bak i tiden tror jag. Hej. Mannen. Mat. Mat. Vi måste äta, okej? Fan. Beast! Mr. Beast! Guys, we're in Edinburgh. Guys, I'm so glad we're on the screen. Okej, okay, så vi träffade upp några här. Så vi ska bjuda på lite svensk snus här. Så det ska bli jävligt kul. Över 18. Över 18. Yeah. Det är viktigt. You're 18? Yeah. Yeah, nice. Okej, okay, så so, skål. Skål. Nice. How is it? Fucking horrible. No, but you give it like 1-2 minutes. Fine. Yeah, it's fine. Yeah, I told you it was fine. It burns though. No, but that's just for weak people. Yeah. Yeah. It burns. Vi har fixat lite pro subscribers också som är 1, 2, 3, 4, 5. Best subscribers. Yeah. Subscribe. Vi vill ställa lite käk innan vi ska på stand up. Vi har ett tajt schema. Ja, så vi kör takeaway på en Made in Italy. Men jag tror inte fan att det är made in Italy. Vad kostar den? 17, så vi har 410 kronor kvar. Så pizza gick på typ, hur mycket? 237. Och satan, för en pizza. Ja, så jag tänker Adrian, de här sista 400 kronorna. Det är bira. Det blir bash. Ja. Det blir tyvärr ingen nattkäk. Nej.
Utan vi kör på bärs. Men fan, folket är ändå trevliga här. Alltså så här, varje gång någon typ går in i dig så ber de alltid om ursäkt. Exakt, jag märkte också det. Ja, de är väldigt trevliga. Fan, det är som fru. Okej, den här, jag ska se om det finns någon jävla hår på skiten. Vi får gå och äta. Vi ska vara där om exakt en kvart. Är det bättre än första stället? Ja. Det var det. Det här smakar ändå bra. Det gjorde det. Det andra stället smakar ju skit. Vi är inne på stand-up-komedin. Det här är nice. Lite som fan. Men det finns en bar. Vi har scenen där ute. Och ja, Kasper, vi beställer in två Guinness nu tror jag. Så sätter vi oss och njuter av showen. Det här kostade 140 kronor. Okej. Okay. Så det var ändå billigt. Alltså lite annorlunda i smak, men alltså den man... Men den var lite speciell, men alltså den funkar. Det var ganska lättrycken då. Ja. Den här dialekten, den är fan helt jävla otroligt. Well, listen, sweetheart, I'm trying to sell it a theater in 5 years time. You won't have it. I'll slip right through. Han är rolig. Han är faktiskt jävligt rolig. Vi har lämnat showen lite fullare, lite glada tror jag i alla fall. Eller ja, vi hade en bra stund där inne, det var kul. Jag ska vara helt ärlig, ja. Jag fattar inte ord av vad någon sa. Det var svårt, det var en kanadensare, han fattar mig ju det mesta. Men grejen är så här, jag tror också att det är... Alltså jag vet inte om jag är bara korkad. Men jag, alltså, fuck, jag vet inte vad jag ska säga. Men det var bara svårt. Men det var bara svårt att förstå, alltså jag fattar inte. Men det kan vara dialekten. Eller så kan det bara vara att de var... De kan inte vara tråkiga för att alla garvade. Vad har vi kvar? 270 kronor kvar. Okej, okay, I like Sweden because you sell snus. Snus, yeah, you want? I like snus. Snus. You have, give me one. We have to, you know, skål. Skål. Yeah, so if you take one, and then you say skål. Ah, skål, skål, like Vikings. Yeah, like Vikings. Skål, skål. Him? I'm half Fidel, I'm half Swedish now. Nice. Åh fy fan, nu har vi en plan här i alla fall. Vi, ja, så vi träffade... Vi har snackat med lokalbefolkningen. Ja, jag snackade med... Vi träffade några italienare och några som bodde här. Skittrevliga. Han började, han började snacka om AIK och Djurgården. Oj, det där är helt och Malmö, det är helt sjukt. Han hade full koll. Han hade full koll. Och sen så... Han var från Milan, så hans hemmalag, det var Milan. Men han sa att de har inga pengar så det går dåligt. Så han rekommenderade oss två barer att gå till. Det var Dropkick och Three Sisters. Three Sisters, exakt. Ja, så det blir väl de sista pengarna vi har kvar. Kanske räcker liksom till en, två öl var. Alltså annars får vi dela på en öl. Ja men det är, jag är ingen basilskräck så det är jättelugnt. Yeah, han la min här då. jävla liv här.
Det där stället vi var på. Nu precis. Ja, Dropkick. Ja, Dropkick. Om du ska rata det 1-10. Alltså, med tanke på typ standarden här, så det var ett bra ställe. Kanske en 7,5 av 10 skulle jag säga. Jag tycker det var jävligt nice med livemusik faktiskt. Det var dock en sak, exakt. Det hade de ju. Alltså, livemusik. Och alla bara sitter och... Det är underskattat. Hej fan, vilken jävla kväll. Så här, okay. Jag har haft skitroligt. Jag har haft det jättekul. Jag är väldigt, väldigt påverkad just nu. Ja, det är jag med. Och det är okej. Klockan är 00:20 just nu. Vårt tåg om 20 minuter, så vi håller på att vandra dit. Vi har en returbiljett. Jag har den i plånboken. Kvällen är över, vi ska tillbaka till den jävla Metro In, heter det. Metro In. Vi har 7 minuter kvar på minneskortet, så vi hörs imorgon. Vi hörs imorgon bitti. Godnatt på er, nu ska vi med dig i all tåget. Puss, hej! Good fucking morning my people! Det är en ny dag, det är nya möjligheter. Vi lever, vi mår bra, vi har tagit oss hela vägen in till stan. Vi har suttit på ett café och laddat lite batterier. För det gjorde inte vi igår när vi kom hem i natt till vårt otroligt fina, trevliga hotell. Jag tycker vi mår ganska bra faktiskt. Jag har fått sova ut lite. Det är väldigt skönt idag. Solen tittade fram en stund, sen började det dugga igen. Ja. Men jag tycker vi mår bra faktiskt. Hotellet vi bodde på och tågresan dit och sådär. För att vara billigt hotell och liksom allt vad det var, så tycker jag ändå det funkade. Ja. Det är tågresan absolut lite jobbig dit. Men det var inte hela världen liksom. Nej, det gick smidigt. Alltså just att det låg så himla nära tåget och tåget till tunnelbanan och så var man mitt. Så här, absolut att det tog lite tid, men det var smidigt. Det skulle jag säga att det var. Ja, det var det. Så nu ska vi bara vandra runt lite. Vi har ju en dag idag också liksom. Jag känner en glasslinus, för det har vi fan råd med. Det hade fan varit fint med en strutglass. Jag har faktiskt skrivit in här på GPSen. Vi är på väg till glasstället. Ja, man har alltså på sig VR-glasögon här. Ja, nej men exakt. Vi är ju liksom in the future nu. Riktiga jävla idioter. Nej, men det kan jag inte säga. Där är ju King Dings. De står ju och... Jag vet inte vad. De åkte hem till sitt hemland. De är på semester, men nu är de hemma igen. Hej! Jag är utomlands och står med VR-glasögon på mig som någon jävla pantskalle. Yeah! God morgon. Good fucking morning. Jag är bakis. Ja, hur fan. Alltså lite bäck. Ja, lite bäck. Ja, hello. Jag vaknade mitt upp i ansiktet. Ja. Det var väldigt trevligt igår faktiskt. Jag har aldrig mått så dåligt som jag gjort här. För jag bor med det. Jag har inte duschat på 2 dygn. Jag luktar kiss. Rekommenderar vi boendet? Nej. Absolut inte. Nej, inte till någon. Nej. Alltså det här boendet borde inte få finnas, det borde rivas. Prova de här glassarna då. Ja, jag vet inte. Alltså, det är säkert skitgott, men det ser ju så jävla sjukt ut. Jag fattar inte vad det är för någonting. Här har vi våra glassar. Vi har sett de här glassarna överallt. Det verkar vara någon typ av sån här... Nej. Min banan flög åt helvete. Det är någon sån här sockrig typ munk... strut höll jag på att säga, men strut. Alla säljer det här och alla äter det. Man tar min jordgubbe här. De här kostade 130 spänn. Jag pratar lite med Kasper Adia nu och jag vill höra hur jävla dyrt allting är i Skottland. Alltså Prag är ju otroligt billigt om du befinner dig liksom... Så fort du går in i de här turistgatorna, då höjer de ju priset med typ 200%. Men annars så är det ganska billigt. Det är det. Så om ni har planer på att åka hit med polarna och grejer, så fan gör det. Det är en jävligt fin stad alltså. Sjukt fint. Ja. Ja. Sitter ni här hemma och tittar på två snubbar som käkar glass i Prag. Hur känns det då? Ingen höjdare. Jag trodde det skulle vara bättre. Det trodde jag. Och det kallas för clickbait. Skäppa upp på er. Fan, det går här. Vi vandrar runt här. Och det är en sjukast jävla fågel. Den där är inte liten kan jag säga. Vågar du gå och ställa dig lite? Typ så här snett under den så kan man säga. Alltså, om den här jagar mig, då har vi problem. Den kommer inte göra det. Är inte de där som kan bli jävligt aggressiv? Jo, jag har sett clips på dem där när de där jagar. Den har en blomma på huvudet, ser du? Ja, den har det. Vi har varit här nu i typ över en timme i den här parken. Oh, gud. Och den där påfågeln sitter kvar i trädet. Inte för att vi börjar bråka med den, men
Det har varit coolt att se. Alltså se, vi kommer se här. Det är ju den där som chillar i trädet. Det är kul också att det finns en skata här. Det är min favoritfågel faktiskt. Ja, jag gillar den. Eller de här kackelackorna eller vad fan är det? De här dock. Det är de här jävla... Jag vet inte om det är dygnbaggen, men de där jävlarna kan ju liksom bära hur mycket gånger sin vikt som helst. De kan ju rulla så här stora bajsklot. Ja, okej. Okay. Nej, jag lovar. Då går vi på jakt efter sådana då. Fan, det är inte små de här. Jävlar. Åh, oh, jäklar vad coolt. De här bara sitter och bryr sig inte. Ja, hörni, nu står vi här utanför flygplatsen i Prag. Vi ska flyga tillbaka till Sverige. Jajamän. Det har varit en jävligt kul resa. Ja, alltså en rolig liten weekend och jag tycker vi har fått in mycket saker på väldigt kort tid. Verkligen. Alltså från att ha träffat dudesen från Gällivare och vårt King Kong-boende, Falukorven, jag fick in den, nuttjakten och... Badat i öl, just en det. Tatuering rikare. Just det. Det är mycket kul faktiskt. Mycket kul har vi haft och jag tror vi ändå har hållit budgeten. Jag tror till och med vi har lite pengar kvar. Alltså faktiskt, jag har inte exakt koll men det står väl på skärmen kanske mycket mer kvar nu. Men hur som helst så har vi haft jävligt roligt för en billig peng. Absolut. Och det är väl lite det vi vill visa, att man behöver inte ha värsta budgeten för att ha kul. Nu alltså träffade vi två killar på flyget som fucking bjöd oss på mat. Så, ja, exakt. Alltså, shout out till er på riktigt. Nej, tack som fan. Det var superkul att träffa er. Det var en rolig kväll. Och det visar ju också så här, är man lite social så kan det ju hjälpa mycket liksom. Det är det. Man måste inte alltid bara ha mycket pengar utan man kan fan komma långt ändå. 100%. Jag kommer skicka någonting till dem. Lite nockoflak, lite kepsar och alltså som tack för kaffet liksom. Och de bjöd ändå på. Alltså, det är ganska billigt här i Prag med liksom öl och mat och så vidare. Men ändå liksom, det är bara som att de ville hänga med oss och bjuda oss på grejer liksom. Ja. Yeah. Välkomna. Välkomna. Klockan är 11.54. Det var inte så mycket filmning igår, så vi hoppade på tåget. Vi var lite fulla. Minneskortet är fullt, vi har rensat det lite nu. Ja. Så att, det här blir väl det sista egentligen från vår resa. Men det var skitkul. Det var svinroligt som fan. Det var jävligt kul. Skottland, alltså vilken upplevelse. Det är sjukt trevliga människor. Jättedyrt. Jättedyrt. Jätteäcklig pizza. Ja. Väldigt, väldigt fint här skulle jag säga. Fina byggnader. Vi har ju slottet i bakgrunden där. Så ja, men vi skulle rekommendera. Men inte på vår budget kanske. Nej, det... man behöver nog lite mer. Alltså jag tror vi slutade runt... Men några kronor kvar. Ja, så hade vi inte gjort den här tatueringen, då vet jag faktiskt inte vad vi hade, alltså hur vi hade klarat den. Ja, det var på gatan. Ja. Nu har vi tagit in oss i stan, så vi ska turista lite tills flyget går. Mm. Men helt ärligt, det har varit skitkul att vara med Adrian och göra den här resan. Det är samma gud. Tack som fan. Tack som fan, det får jag om. Ja, som fan. Och jag hoppas att ni där hemma har gillat det här konceptet. Mm. Med billig versus billig resa, för att det... Det har varit kul att göra det här. Jäkligt. Även fast det har varit jobbigt så har det varit svinkul att göra det. Ta hand om er. Så vi ska hoppa på korven här nu, uppe och flaxa bland måsarna. Och så får vi se. Det ska bli kul att se hur Kasper och Adrian haft det. Ja, jag är taggad på att se hur illa deras hotell det var. För jag har hört lite grann. Man har hört bakom kulisserna. Alltså. Skriv vilket land vi borde dra till om vi ska göra om det här någon annan gång i kommentarsfältet. Jag läser allting. Glöm inte att subscriba, likea. Och kinga och konga, så hörs vi. Yes. Tjena, tjena.